Och då säger jag välkommen och särskilt välkommen till Jörgen Olsson från Kiltech. Tack. Och Kiltech gör vad då? Ja, det är ju markentreprenader och mycket husgrunder och fiber och ja, alla anläggningsjobb som finns. Ja. Och vad innebär markentreprenad? Vad gör man då? Ja, det kan vara plattytor och det kan vara gräsmattor och rörläggning och fiber sa du, alltså att ni gräver för fiber eller vad? Mm. Ja. Vi har Karlstad stadsnät och Kil stadsnät som vi gräver åt. Men gör ni också, om jag ska anlägga en gräsmatta hemma, ringa till er då? Eller? Ja, kan jag göra. Ja. Och då kommer ni, eller nej, då är ni och gräver. Då gräver ni någon annanstans. Just, okej. Okay. Ja. Nej, men ni gör både sådana större jobb och mindre. Ja. Ja. Och det har blivit mycket husgrunder de sista 4 åren. Och är det också privatkunder då, eller är det byggföretag? Ja. Ja. Ja, mest. Mm. Vi gör väldigt lite till privatpersoner faktiskt. Okay. Det hinner vi inte. Var finns era kunder? Det är ju mest runt Karlstad-trakten faktiskt. Ja. Ni har bas här i Kil eller? Ja, vi har ju verkstad i Fagerås, men det är vi aldrig. Nej. Vi är ute hela tiden. Ja. Hur gammalt är företaget? När... Ja, 98. Ja. Och vem var det som startade? Det var jag. Ja. Men då var jag själv till 2006. Nu är vi 16. Från början så var det ju mest mark. Då gjorde jag mest jobb själv. Plattytor och vi var några företag som hjälpte så att. Och sen så 2006 var det nog. Då började vi med grävmaskiner också. Mm. Så nu har vi 11 grävmaskiner, lastbil, hjullastare. Från första början kanske fick jag annonsera, men ja. Det behöver du inte längre. Nej, nu rullar det på automatiskt. Nu vet folk att det finns. Ja. Och fibern till exempel måste ha inneburit jättemycket jobb för alla. Ja. 2013 började vi med fiber i Kil. Det var väl mest att föreningen Fagerås började vi med. Ja. Mm. Och sen rullade det på där i säkert 3 år jag var. Men behöver ni rekrytera, eller behöver du rekrytera folk som det är nu? Det skulle jag ju behöva. Ja. Men det är ju väldigt svårt att få tag på. Och där vill ju ha folk som kan skydda sig själv. Ja. Och det finns det ju inte. Menar du rent kunskapsmässigt? Kunskapsmässigt, eller menar du? Ja. Som kan ta ett projekt och sköta det själv. Ja. Ja. Vad hade du själv för bakgrund när du startade företaget? Jag jobbade NCC på med samma sak. Vi fick ju gå hem i slutet av året. Fick en stämpel i kanske 4-5 månader. Ja. Och det hade jag ingen lust med. Nej. Och då började jag inte med markjobb utan jag började med verkstad och skruva lite. Och sen blev det lite industrirör och... Mm. Och sen halkar jag tillbaka. Men du sa att det är jättesvårt att få folk som har kunskapen. Är det utbildning som fattas? Du behöver ju ha lite erfarenhet. Och de har ju regeljobb. Det är ju svårt att konkurrera som mindre företag kanske med löner och sånt där också. Där. Mm. För det är rätt höga löner. För en sån som kan sköta allting. Som har den kompetensen som du... Och då är det ju en vinter kanske och då vill ni inte skicka hem folk. Ibland kan det ju vara perioder som vi inte kan göra någonting. Mm. Mm. Och då är det ju svårt att skicka hem folk då. Blir ni av med dem också? Ja just det, då går de någon annanstans sen. Så. Och då vill ni inte ta folk, locka över folk och så kan ni inte hålla att ni kan hålla med jobb och grejer. Nej. Heller. Men har ni något samarbete både med arbetskraft eller med maskiner eller liksom samarbetar ni på något sätt? Jag är ju med i Värmlandschakt. Och det är en förening som det finns ännu mer maskiner och lastbilar och grus. Och... Ja. Så de samarbetar vi med. Vi tar ju allt grus och hyr ju maskiner så hyr vi ju någon i föreningen. Och... Men de som håller på med samma sak, de har ju rätt... alla har ju rätt mycket att göra. Mm. Så det är ju ingen som kan släppa folk för att hjälpa den andra. Vilken utbildning är det man ska ha eller vad är det man ska liksom... göra? Det är väl bygg- och anläggning och kanske nu vet jag inte vad han heter, förr heter han gatuväg och ledning.
Sen har du ju entreprenadutbildning också då. Mm. Men det är nästan bättre att ha gått bygg- och anläggning, för det har vi mer användning för. Och samarbetar ni någonting med de skolorna, utbildningen, yrkesgymnasierna eller? Ja, vi tar ju praktikanter av dem. Säffle till exempel från entreprenadskolan där. Så vi har nog anställt under åren att 4 tror jag som har kommit ur skolan. Mm. Så det är en ganska säker väg till jobb om jag vill ha jobb eller? Ja, om du är intresserad. Och, ja, men behöver inte vara bäst utan behöver bara vara intresserad så man kan lära sig. Och. Mm. Samarbete med kommun, vad har du för erfarenheter där? Är det någonting du skulle vilja att Kils kommun gjorde eller hjälpte er med eller så? Vi har ju lite samarbete med olika kommunbolag då. Mm. Och hjälper dem med fjärrvärme och lite bostadsbolag och hjälper vi till med mindre jobb. Mm. Svenska kyrkan här kring Kil har vi också avtal med. Vad innebär det? Vad har ni för? Det är mycket plattor och det kan vara murar och gångvägar som ska grävas ur och samma. Och större och mindre saker som markarbeten. Ja. Mm. Ja, du sitter ensam och jobbar i hytten så ganska coronasäkert. Men har det påverkat företaget någonting? Nej, det är nästan tvärtom. Men vi trodde ju att det skulle bli en nedgång förra året i mars. Där, tänkte jag. Nu kanske det blir då ökar istället. Och sen dess har det ökat. Nu är det ju börjar det bli materialbrist istället. Och när du säger materialbrist, vad är det för material som ni behöver? Ja, frigolit, kantelement, armering. Mm. Men just nu håller vi på att köpa upp. Så vi vet att vi ska klara oss fram till semestern. Jobb finns det, men det är ju material det hänger på. Mm. Om du skulle säga om framtiden, vad tror du inom företaget? Vilken gren ser du kommer att ha utvecklats mest? Ja, det är nog där inom bygg, grunder och rörläggning och bägare och sånt där. Mm. Fiber kommer säkert att minska i en 5 år. Det börjar ju väl bli full. Det är ju mycket kvar, men en 5 år så har det nog minskat. Ja. Den som satsar på att utbilda sig i det här behöver inte vara rädd för att bli utan jobb i alla fall. Nej. Det låter bra. Då tackar jag så mycket. Mm.